41-16-9 eller 52-10, en liter förpackning mjölk har formen av ett rätt block med måtten 9,5 gånger 6,4 gånger 16,4. Det ser ut som den här är vi gör så. Så det blir inte exakt samma. Lite tjockare är det. Nu har vi. Vi säger att den här är. Vad blir den då? 6,4. Den här är 9,5. Uppe är 16,4. Och då pratar vi om centimeter. Okej? Okay? Det är frågan. En full förpackning med mjölk hälls upp i ett cylinderformad kärl med diameter 10 cm. Hur högt är cylindern? Okej. Okay. Vänta lite. Okej. Okay. Och cylinderformad kärl med diameter 10. Så har vi radien som är 5. Och vi pratar fortfarande om centimeter här. Hur hög är den? Den där som vi skulle leta efter. Men de har samma volym. Så volym på den här är 6,4 multiplicerar med 9,5 multiplicerar med 16,4 kubikcentimeter. Så har vi 6,4 multiplicerar med 9,5 multiplicerar med 16,4. Tänkte på 10. 6,4, okej. 997,12 kubikcentimeter. Och volym på den här är exakt samma, så har vi volym är lika med basen gånger höjden, så har vi volym. Vi ska lösa H, så B där, dividerar med B båda led. Så där är där. Så har vi höjden då, är lika med, den här är 1, volym dividerar med B, som är orient till basen är radien upphöjt till 2 multiplicerar med pi. Så det är en cirkel. Så H är lika med. Volym är 997,12. Och 6,4, 9,5, 16,4. Dividerat med radien som är 5 upphöjt till 2 multiplicerar med pi. Så det får vi ungefär 997 dividerat med, så säger jag den. I parentes kanske 25 pi. Så får jag 12,7. Cirka 12,7 centimeter.